God morgon. God morgon och välkomna ska ni vara till den här vloggen vi kommer göra idag. Det är så här att jag och Hampus Hjelf har en uppvisning idag för ett företag. Och vi tänkte att vi kan testa det här när vi vill logga och vi vill ha mer. Men vi kommer filma allting och ta med er liksom, hur det funkar. Och förhoppningsvis kommer vi göra ett jättebra gig och folk kommer bli väldigt glada, så vi kommer få bra reaktioner. Så jag ska nu iväg till min revisor med lite papper. Och sen så ska jag hämta upp Hjelfen. Så vi möter Hjelfen alldeles strax. Så. Fan, vad är det här för bil? Good morning. Tja. Hoppa in. Sådär någonting. Välkommen. Tackar, tackar. Då kör vi. Brännkyrka någonting. All right, idag ska vi alltså, som jag sa innan i den här bloggen, som inte du har hört någonting nu. Men vi ska alltså till gig idag. Vi ska till Tillsammans Cup heter de. Precis. Ja, för det här är ditt gig egentligen, så det är du som har kontakt. Det är du, vilken person. Ja. Så vad vet du mer om dem där? Nej, men det är någon slags välgörenhetscup, tror jag. Som bjuder in massa ungdomar som ska spela fotboll. Och vi ska inte spela fotboll, vi ska köra lite freestyle. Så nu blir det tunnel, så nu stänger vi av det här. Ja. Turn off! B-roll! Kanske inte kostar hela tiden. Fan, jag tror du skulle ha den väskan. Är min gigväska? Ska vi hoppa in? Fan vad jobbigt. Ser lite kul. Lite kul ut. Ja, lite kul är det. Skottkärran, klassiker. Ska vi testa en skottkärra? Nej. Nej. Så, all right. Sven, fokus. Vänting. Nu är vi färdiga med uppvärmning. Vi missade ett snack där innan. Nickade man inte på. Men... Tar vi igen då? Ja, nu ska vi köra. Det här är vår privata loge. Just det, här är logen. Så här är det och freestyla. Här är vår uppvärmningsspot. Här har vi det. Där kommer vi stå. Där är publiken. Där är mitt hjälp. Bra kämpat! Nummer tre! Sista gruppen! Backa undan! Så är jag bra! Nej!
Kung. Nice. Fan vad kul. Är du nöjd? Ja, det var ju fett bra. Plus att det var nice att få med liksom publiken. Alltså de tyckte att det var skitkul. Det var bra tryck då, eller? Ja, verkligen. Ja. Vi förklarar oss lite snabbt. Vad är Tillsammans Cup för något? Tillsammans Cup är en fotbollsturnering som egentligen startade för att skapa ett möte mellan nyanlända och svenska ungdomar. Så vi försöker liksom ha en turnering som det ska vara lite fair play feeling, man spelar för att ha kul och hälften är nya kompisar och hälften är gamla polare som man kan spela med liksom. Och hur många sådana har ni per år ungefär? Det är på varje skollov, så det är 5 stycken då. Mm. Och så när största är på nationaldagen, då är det liksom... Då är det big. Full party liksom. Ja, men vad bra. Så dit får ni gärna komma alltså. Ja. Det kanske vi gör. Ja. Och som sagt, vi kommer länka eran Facebook och hemsida i beskrivningen här under. Så det är bara att klicka in där. Och följ dem, exakt. Samma skupp. Det var det. Vår första... Här kommer ni få vår första vlogg på... Ja. Det är din kanal? Min kanal kommer upp på. Tyckte den var kul? Vill ni se mer? Subscriba och likea och kommentera. Ni vet vad som gäller. Och nästa vlogg som Mr. Kill släpper, det kommer vara från... Var kommer det vara ifrån, Kalle? Ja, jag kan spoiler nu, men jag åker ut till Mexiko i morgon. Och ja... Får den här bra respons, ja, då kanske man ska lägga upp en till från när det hänger i Mexiko i 5 veckor. Men det är upp till er. Och mig, att jag ska filma också. Men det är helt en grej. Ja, vi avslutar här. Tack för idag. Ciao!